Hej! Vi har idag släppt vår rapport för det första kvartalet. Och vi inleder året väldigt starkt och det här är en rapport som vi är väldigt nöjda med. Innan vi går in på själva rapporten så tänkte jag berätta lite grann om vår verksamhet. I RateCare-koncernen så bedriver verksamheten i huvudsak i 3 olika verksamhetsområden. Vi har dels entreprenad där vi utför spårunderhåll med egenutvecklade maskiner samt avvattningsåtgärder. I transportverksamheten så utför vi gods, entreprenad och specialtransporter med egna lok och lokförare. Inom teknik sker utveckling och transformation av både lok och maskiner samt att vi genomför service och underhåll. Och vår marknad på järnvägen ser väldigt intressant ut. Underhållsskulden på svensk järnväg är väldigt stor och behovet av en väl fungerande och hållbar järnvägsinfrastruktur är avgörande för svensk industris konkurrenskraft. Transporterna på järnvägen förespås samtidigt öka med 50% fram till år 2040. Det innebär att underhållet behöver effektiviseras för att minimera påverkan på trafiken på järnvägen. Medlemskapet i NATO ställer dessutom ökade krav på järnvägens robusthet och tillförlitlighet. Att järnvägen är i fokus har därför enkla och naturliga förklaringar. Tittar vi då på rapporten så, när jag nämnde här inledningsvis, så inleder vi året väldigt starkt. Det här är det bästa rörelseresultat vi någonsin haft för ett första kvartal. Och det är framförallt entreprenadverksamheten som sticker ut under det första kvartalet. Det nya avtalet för snöröjning sträcker sig numera hela mars månad, vilket är en förlängning med 2 veckor jämfört med det gamla avtalet. I Q4-rapporten informerade om att vissa arbeten fick skjutas på framtiden på grund av den tidiga vintern. Nu har istället våren kommit tidigt och en stor del av dessa jobb har kunnat utföras under det första kvartalet. Kombinationen av ett förlängt avtal för snöröjning och en tidig start på entreprenadarbetena ger en bra beläggning och hävstång på både resultat och marginal. Transportverksamheten levererar ett stabilt kvartal där de nya röjningsloken i stort sett kompenserar den lägre volymen entreprenadtransporter. Under fjolåret fick vi en tidig start på entreprenadtransporterna i och med de sliperstransporter vi hade på Malmbanan. Tittar vi sedan på siffrorna så ser vi det att vi ökar volymen, vår nettoomsättning med nästan 24% och vi har en väsentligt högre resultat och marginal. Nettoomsättningen uppgick till 152 miljoner att jämföra med 123 miljoner motsvarande kvartal i fjol. Och rörelseresultatet ökade väsentligt från de 4 miljoner vi hade då, som visserligen var ett svagare kvartal, upp till rekordnivån på 19,2 miljoner för ett första kvartal. Och tittar vi också på marginalen så är den i nivå faktiskt med våra långsiktiga mål och den landade på 12,6% och som bekant så är målet att vi ska uppnå 13%, så där är vi väldigt nära nu. Det är fortfarande en stor oro i vår omvärld med krig både i Ukraina och Iran. Och vi ser än så länge ingen väsentlig påverkan på RailCare, men vi följer givetvis utvecklingen noga och är beredda att vidta åtgärder om så krävs. Exempelvis det ökade oljepriset får över tid en begränsad påverkan på oss eftersom våra kunder i stor utsträckning står för den kostnaden. Tittar vi då på vår finansiella utveckling och över 12 månaders perioder så ser vi det att omsättningen ökar. Och omsättningsökningen, den här nuvarande rullande 12 jämfört mot för ett år sedan, så ser vi en nettoomsättningsökning på ungefär 70 miljoner. Och även marginalen ökar och utifrån de perioder som vi visar i diagrammet så bottnade marginalen i Q1 i fjol då den uppgick till 9%. Vi har nu i Q1 här i år kommit upp på en nivå på 12% för det gångna året. Tittar vi då på våra respektive segment och börjar med entreprenadverksamheten så uppgick nettoomsättningen till knappt 54 miljoner, vilket är en ökning med 27% jämfört med de 42,5 miljoner som vi hade motsvarande period föregående år. Ökningen förklaras av det förlängda avtalet för snöröjning i kombination med att entreprenadarbetena kom igång tidigt i år. Och även verksamheten i England har gått bättre än föregående år och arbetet med att avveckla verksamheten pågår.
Och resultatet ökade väsentligt jämfört med samma period föregående år och uppgick till 8,9 miljoner. Att jämföra med -5 för det föregående kvartalet i fjol. Och marginalen landar på 16,5%. Inom transportverksamheten har nettoomsättningen ökat med 22% jämfört med motsvarande kvartal i fjol och uppgick till 90 miljoner. Entreprenadtransporterna har minskat jämförbart med kvartalet i fjol då vi körde slipertransporter, men röjningsloken har i stort sett kompenserat volymminskningen av entreprenadtransporterna. Resultatet uppgick till 8,2 miljoner att jämföra med 9,3 ett år tidigare, vilket då i princip är i nivå med den. Marginalen uppgick till 9% jämfört med 12% i fjol. Om vi avslutningsvis tittar på teknikverksamheten så uppgick nettoomsättningen till 28,8 miljoner, vilket är i linje med föregående år. Något fler externa projekt i Skelleftehamn har vi haft och vi har dessutom utfört tester på den Railvac som sålt sin norska baneservice med goda resultat. Nu återstår en del mindre byggnationer och godkännande innan maskinen kan levereras till kund. Och vi fortsätter ha en hög beläggning i lokverkstaden i Långsele och detaljplanarbetet inför en eventuell utbyggnad pågår alltjämt. Och rörelseresultatet ökade från -1 miljon till +2,5, och vilket också stärkte marginalen från -3 till drygt 8%. Blickar vi framåt så ser vi något lägre volymer i entreprenadverksamheten för det här året. Och det beror på att vissa förberedande arbeten, alltså det vi utför på Railcare, har skjutit fram till kommande år. Och anledningen till detta är att i år har planerats väldigt många spårbyten som utförs av många av de stora aktörerna på marknaden. Spårbyten å andra sidan, det innebär att vi kommer att ha mer entreprenadtransporter inom segmenttransport under året. Och vi ser i dagsläget höga volymer från andra halvan av Q2 till mitten av Q4. Och det är som bekant stor oro och oförutsägbarhet i vår omvärld. Och vi ser i dagsläget ingen större effekt på Railcare. Men utvecklingen är som sagt svår att förutse och vi har beredskap att vidta åtgärder om så behövs. Och med ett första kvartal i ryggen så jobbar vi vidare mot våra mål. Och som vi sagt tidigare så ser vi på kort sikt störst möjligheter att växa inom transportverksamheten. Och vi har uppslag på nya transportuppdrag med allt från korta till långa uppstartstider. Och vi har goda förhoppningar att kunna erhålla nya transportuppdrag under året. Och med det så vill jag tacka för intresset för den här presentationen. Och vill ni ha mer information så går hela rapporten att läsa på vår hemsida www.railcare.se. Tack så mycket!